Bra! Duktig Folke! Duktig Folke! Vilken duktig dille! Vad du duktig! Duktig Folke! Vad du duktig Bubbe! Nej, inte fuska! Duktig du var! Mycket bra! Vad är det till? Och så var det rumpan. Kommer du ihåg rumpan? Kom. Duktig Folke! Men det var ju inte riktigt så. Nej, det var inte riktigt. Kan du tänka Folke? Du är så duktig. Kom. Du gosar lite. Du är inte gosar, du är bara jobbar du. Ja! Bra! Bra! Duktig Folke! Du var jätteduktig kille för att du fuskar lite på matte. Duktig Folke. Duktig. Det är din lilla tjusk.